Tack så att köra. Kurt Anderssons minne topp 7 V75s femte och är mindre än 100 till start. Starten har gått invändigt. Prova nummer 1 Nicky Flax som utan problem håller ut nummer 3 Secret Mission här inledningsvis. Ett Nicky Flax 3 Secret Mission snett på utsidan. Kommer på väg ur svängen här. Så ser det ut där med ledning för invändiga. Ett Nicky Flax 3 Secret Mission på utsidan. Tittar vi längre ner sedan nummer 5 Roof i andra spår upp till halva passeringen för ett Nicky Flax del. Kommer upp här och gör det där. Gör det på kilometer. Tiden är 1:12. Sen har vi där bakom nummer 4 He's a Difficult i par med utvändiga 5 Roofy. Tredje par 10 Mr. Perfection, 11 Lexington Hall. Invändigt 8 Succo Lane i fjärde par har på sin utsida nummer 12 Pasto Power. Men just nu så får det ett Nicky Flax styra och ställa i tät positionen halva längden före favoriten i loppet 3 Secret Mission. Inga attacker ner från kön. Näst sist i andra spår. 6 Fire Wire allra sist. 7 Ryan Kronos. 1000 meter. 14,9. Då kommer första attacken i spåren ifrån nummer 5 Roofy som provar att förbättra sig. Rygg på ledaren. Där finns fortsatt He's a Difficult. 5 Roofy är på stark frammarsch framme som 2 samtidigt som 2 Secret Mission åkt klart. I spåren provar också nummer 12 Pastor Power. Strax upploppsdags. Invändigt 1 Nicky Flax tillsammans med utvändiga stallkamraten 5 Roofy. Ett Nicky Flax har ledningen och provar att rycka undan långt ut i banan så kommer också nummer 12 Pastor Power. Ett Nicky Flax kommer att fixa segern här för Johan Untersteiner som kanske till och med fixar en dubbel till stallet. Ett Nicky Flax! Resultatlopp 9 V75-5, topp 7 V5-3, Kurt Anderssons minne silverdivisionen. Här segrar program nummer 1 Nicky Flax och Johan Untersteiner på segertiden 1:12,5. Sen återkommer vi med övriga ordningsföljden. Nicky Flax är uppförd av Nils Moro och Preben Sörensen. Det är stallrespons, handelsbolag med flera som äger. Johan Untersteiner tränar och kör och då hälsar vi Johan hjärtligt välkommen till Vinnarseken och restaurangen tillsammans med nummer 1 Nicky Flax. Och prisutdelare i Kurt Anderssons minne är Rickard och Martin Bergman.
tvåan hinner upp i restaurangen, ska vi ta hela ordningsföljden. På andra plats kom nummer 5 Rufy och Kristoffer Eriksson, och trean med 4 His Difficult Stefan Persson, och då blir ordningsföljdmål 1-5-4.